Anders, vad ska bolag med etablering i Ryssland eller som affärer med landet, vad ska man fokusera på just nu tycker du? Du ska ge några tips. Ja, alltså just nu tror jag man ska först och främst fokusera på säkerhet, den egna och personalens säkerhet och göra en väldigt noggrann riskbedömning där. Sedan så är det ju att följa utvecklingen mycket noga från trovärdiga informationskällor. Och samtidigt då det generella rådet för alla aktörer, det är ju att göra en riskbedömning helt enkelt. Kartlägga vad har vi för risker och exponeringar, vad har vi för beröringspunkter och hur kan vi adressera dem? Tack så mycket, Anders Leissner, Vinga advokatbyrå. Tack så mycket.